Oh, Ronaldo Messi. Je ne vois plus. Tu vois pas qui? Monsieur. Monsieur Messi, il n'est pas devant. Si, il y a le bonnet. Ça va, tu viens? Tu n'es pas trop loin. Ska vi se, då har klockan passerat 6. Ska vi sätta igång då, eller? Jag tänkte jag ska börja med att presentera mig själv och mina kollegor som är med och anordnar det här. Jag heter Sara Eriksson och jag jobbar som verksamhetsutvecklare på Rättighetscentrum Norrbotten. Tillsammans med har jag Aron som också jobbar på Rättighetscentrum. Och RF SISU Norrbotten har vi där nere. Och det här har vi då anordnat tillsammans. Och det är också för att vi på Rättighetscentrum i Norrbotten, vi arbetar ju med antidiskrimineringsfrågor. För att motverka utsatthet och alltså att få ett inkluderande samhälle som inte är byggt på diskriminering. Och vi erbjuder utbildningar, vi arbetar med opinionsbildning. Vi har också gratis juridisk rådgivning för de personer som känner sig diskriminerade. Kan man vända sig till oss och vi har mer information om oss och vår verksamhet där nere. Vi är också en ideell organisation. Det betyder att vi är ingen myndighet utan vi är en del av civilsamhället. Och vi har finansiärer som Region Norrbotten, Luleå kommun, MUCF, Myndigheter för ungdoms- och civilsamhällesfrågor. Piteå kommun och Sparbanken Nord är några av de vi har. Och idag så är vi inte här för att lyssna på mig utan vi är ju här då för att höra på Lilian Thuram. Och som ni vet så är ju Lilian Thuram en av de mest framstående fotbollsstjärnor vi har haft. Han har vunnit VM 98. Han har vunnit EM 2000 för Frankrike. Han har spelat i ett flertal länder. Och han har gjort omkring 142 framträdanden i den franska fotbollen. Och idag har vi samlats för vi behöver prata om något som vi ser är jätteviktigt och som Lilian har ägnat sitt liv åt efter fotbollen. Och även delvis också innan. Det handlar alltså om rasism, homofobi, sexism och fördomar. Med det vill jag hälsa Lilian Thuram välkommen till oss. Merci. Tack. Tack. Och med sig har han ju också, det glömde jag säga, så har vi François på den här sidan som översätter det jag säger till franska till Lilian. Och hon sitter på 2 kuddar för att kunna komma upp lite grann och viska i hans öra. Och på andra sidan så har vi då Maria som kommer att översätta då det Lilian säger på franska till svenska så att alla här inne också kan förstå. Bonsoir. Så. Jag tänker att vi kan väl börja Lilian med den frågan. Varför och hur kommer det sig att du började arbeta med just rasism och sexism och homofobi? Alors, tout d'abord, bonsoir. Först och allt vill jag säga god kväll. Alors, pourquoi j'ai choisi de travailler sur la thématique du racisme, du sexisme, de l'homophobie? Ja, hur kommer det sig att jag har valt att jobba med områden som rasism, sexism och homofobi? Je dois avouer que ce n'est pas un choix. Och jag måste väl erkänna att det är inte något val jag har gjort egentligen. C'est quelque chose qui est arrivé à moi à travers un traumatisme. Utan det som gjort att jag vill jobba med det här, det utlöstes av en traumatisk upplevelse som jag hade. Parce que la première fois que vous subissez le racisme, För när ni för första gången blir utsatta för rasism je crois que vous ne l'oubliez jamais en fait.
så när man blir utsatt första gången, då glömmer man aldrig det. Et moi, la première fois, c'était dans une classe de CM2. Och för mig så inträffade detta i ett klassrum. Jag gick i 5:an À Paris. i Paris. Certains de mes camarades m'ont insulté de sale noire. Och en del av mina klasskamrater, de kallar mig för jävla svarting. Et je dois avouer que je ne comprenais pas. Och jag förstod inte vad de menade. Parce que je suis né aux Antilles. För jag föddes i Västindien. Et la grande majorité des gens aux Antilles, ben, en fait, nous étions de la même couleur de peau. Och alla som bodde i Västindien, eller nästan alla i alla fall, vi hade ju samma hudfärg. Donc moi, je m'appelais Lilian. Jag hette Lilian. Ma mère m'appelait Lico. Min mamma kallade mig för Liko. Et je dis très souvent que je suis devenu noir dans cette classe de CM2. Och jag säger ofta att jag blev svart i det här klassrummet. Et donc je dis souvent je suis devenu noir à l'âge de 9 ans. Och därför säger jag att jag blev svart när jag var 9 år. Alors je vais vous poser une question. Nu ska jag ställa en fråga till er. Qui est blanc et blanche ici? Vilka av er är vita? Kan ni räcka upp handen? Levez la main, n'ayez pas peur. Och inte rädda, räck upp handen. Vilka av er är vita? Alors, est-ce qu'il y a un micro ici? Finns det en mikrofon någonstans för publiken? Est-ce que vous pouvez donner le micro à madame qui a les lunettes? Skulle ni kunna ge mikrofonen här fram? Här, Ici, där? non, là, non, là, oui. Där. Avec le pull, oui. Avec des Till fleurs, den des damen. éventails. Bonsoir madame. God kväll. Vous vous appelez comment? Vad heter du? Eva. Eva. Eva, vous avez quel âge? Hur gammal är du? Jag är 77 år. Ben, écoutez, vous paraissez avoir même pas 50 ans. Du ser inte ens ut som du är 50. Dites-moi, est-ce que vous reconnaissez les couleurs? Kan du skilja på färger? Kan du färgerna helt enkelt? Ja, jag tror det. Ça, c'est de quelle couleur? Vad är det där för färg? Grön. Ok. Ça, c'est de quelle couleur? Vad är det här för färg? Nougat. Ok. Ça, c'est de quelle couleur? Och vad är det där för färg? Ja, det är ju också en röd färg, men orange mera kanske. Rouge. Ça, c'est de quelle couleur? Och vad har det här pappret för färg? Vit. Blanc. Vous êtes sûr? Är du säker? Ja. Oh. Est-ce que vous êtes de la même couleur que ça? Har du samma hudfärg som det här pappret? Nej. Alors, pourquoi vous dites que vous êtes blanche? Och varför säger du då att du är vit? Ja, det kan man ju undra. Oui, mais pourquoi? Jo, varför? Qu'est-ce qui fait que lorsque on demande qui est blanc ou blanche, vous levez la main? Vad är det som gör att när man frågar vem som är vit att du räcker upp handen? En fait, vous savez, ce qui est très Ja, intéressant, det. Någonting som är väldigt intressant. c'est que très souvent, on ne nous apprend pas à comprendre pourquoi on dit ce qu'on dit. Ofta så har vi inte fått lära oss att fundera över varför vi säger det vi säger. Pourquoi on pense ce qu'on pense. Eller varför vi tycker det vi tycker. Et ce qui est très intéressant dans cette classe de CM2, Och det som var intressant i den här 5:e klassen, moi j'avais conscience d'être devenu noir. det var att jag blev medveten där och då om att jag var svart. Mais ces enfants de 9 ans Men de här andra 9-åriga barnen i klassen, avaient intégré aussi le fait qu'ils étaient devenus blancs. och de hade också tagit till sig att de var vita. Et dans cette classe de CM2 se joue l'histoire. Och i den här 5:e klassen så kan man se historien. Et très souvent, on ne se rend pas compte que les identités de couleur de peau que nous donnons Och ofta så tänker man inte på att de här olika färgidentiteterna som vi ger que varandra nous acceptons och som vi accepterar est lié à une histoire. är kopplade till historien. Et le fait de se dire noir-blanc, Och det faktum att man då definierar sig som svart eller vit, c'est lié à la racialisation du monde. och
det beror på att man har delat in världen i À un raser. moment donné, dans l'histoire, Vid plötsligt i historien, vid ett särskilt tillfälle, on a construit l'idée qu'il y aurait plusieurs races. så bestämde man sig, hade man konstruerat ett tankesätt att det fanns raser. On a dit qu'il y avait la race blanche, Man sa att det fanns en vit ras qui était la race supérieure. som var den överlägsna rasen. Il y avait la race jaune. Det fanns en gul ras. Et très souvent encore aujourd'hui, certaines personnes disent que les Asiatiques sont jaunes, Och än i våra dagar finns det de som hävdar att asiater är gula. alors que les seules personnes jaunes que j'ai vues, c'était les Simpsons. Men för mig, de enda gula personer jag har sett, det var Simpsons. Lorsque j'étais enfant, je pensais que les rouges existaient, Och när jag var liten, då trodde jag att det fanns röda människor. parce qu'il y avait des films cow-boys à la télé. För det var cowboyfilmer på tv. Et on disait, il y a les rouges, Och då sa man att det fanns les rödskinn. peaux rouges. Eller rödskinn. Et on les présentait d'ailleurs comme étant extrêmement dangereux Och man framställde dem som jättefarliga. et qu'il fallait les tuer. Och att man var tvungen att döda dem. Et les bons étaient les cow-boys. Och de som var goda, det var ju cowboysen. En grandissant, on comprend que c'est pas tout à fait comme Sen, ça qu'il fallait voir les choses. sen när jag växte upp så insåg jag att jag kanske inte hade helt fått det här helt rätt för mig. Et la race noire était le chaînon manquant avec le singe. Och den svarta rasen, det var den felande länken till apan. Et donc, nous sommes le fruit de cette histoire. Och alla vi är en produkt av den här historien. Et chacun de nous portons certains préjugés qui sont liés à l'histoire. Och alla vi bär med oss fördomar som är på något sätt kopplade till historien. Et donc, voilà pourquoi, dès l'âge de 9 ans, j'ai dû essayer de comprendre, en fait, pourquoi le racisme. Och det var därför som jag blev tvungen i 9 års ålder att försöka förstå bakgrunden till rasism. Et donc, ça fait plusieurs années que j'essaie de comprendre comment nous sommes conditionnés à reproduire certains schémas. Och nu har jag hållit på i många år och försökt komma fram till varför vi blir betingade att tycka på ett visst sätt. Parce que certaines personnes sont persuadées que le racisme, que le sexisme, que l'homophobie, För många personer är övertygade om att rasism och sexism och homofobi, c'est quelque chose de naturel, det är något som är helt naturligt. que c'est comme ça. För att så är det bara. Et ma maman pensait ça. Min mamma tyckte det. Parce que la première fois que j'ai subi le racisme, För första gången som jag utsattes för rasism je suis rentré à la maison, så gick jag hem. j'ai demandé des explications à maman. Så ville jag att mamma skulle förklara vad som hade hänt. Elle m'a dit, c'est comme ça, les gens sont racistes, ça va pas changer. Hon sa så här, ja nej men det är bara att inse, så är det, folk är rasister och det kommer aldrig att ändras. Et je pense qu'il faut arrêter de dire, notamment aux enfants, que c'est une fatalité. Och jag tror att man måste sluta säga, inte minst till barn, att det här är någonting som är oundvikligt. Et nous devons avoir le courage de nous confronter à nos propres préjugés. Och vi måste också ha modet att faktiskt konfrontera våra egna fördomar. Parce que la problématique du racisme, c'est que on vous enferme dans des supposés groupes. För problemet med rasism är att man stänger in sig i grupper. Il y a les blancs, De vita, il y a les noirs, de svarta il y a les autres. och så är det de andra. Mais ce qui est très intéressant dans la psychologie sociale, Men det som är lite intressant i socialpsykologi, même si vous n'avez pas conscience d'être enfermé dans un groupe, det är att även om man inte är medveten om att man tillhör en viss grupp och instängd i en viss grupp, vous avez tendance à défendre ce groupe. så har man ändå en tendens att försvara den här gruppen. Il y a nous, Det är vi il y a eux, och så finns det dem. et nous, bien évidemment, nous sommes mieux qu'eux. Och självklart så är ju vi bättre än dem. Et d'ailleurs, ce qui est très intéressant, c'est que les insultes qu'on fait sur les eux, Och det som är intressant det är att när man förelämpar dem, en fait, c'est pour rassurer les nous. det är för att man ska känna att vi kan känna oss lite lugna. Réfléchissez bien, vous allez voir que très souvent, si par exemple on parle très mal des Samis, Om man till exempel talar illa om samerna, en fait, c'est pour parler de ceux qui insultent les Samis, så talar man om dem som förolämpar samerna. pour se dire mieux. För att man själv ska kunna känna att man är bättre.
Si on dit que les Samis sont des sauvages, Om man säger att samerna är vildar, ça veut dire que celui qui le dit, en fait, c'est quelqu'un d'évolué. så betyder ju det att den som säger det är någon som liksom har utvecklats. Et donc, ça m'est tombé dessus. Så det bara hände mig. Et donc, comme j'ai eu une carrière de joueur de foot, Och eftersom jag har haft en karriär som fotbollsspelare je me suis dit que peut-être ce serait intéressant de mettre ma notoriété tänkte jag att det kunde vara intressant att använda mitt kändisskap pour questionner la société sur l'égalité. för att ställa frågor i samhället om just rasism. Et qu'on puisse comprendre qu'on peut discuter tranquillement, sereinement de ces sujets. Och att, för att man ska förstå att det går att prata om de här frågorna lugnt och sansat. Parce que très souvent, j'ai l'impression que les gens ont peur d'aborder certains sujets. För ibland så har jag en känsla av att en del personer är rädda för att prata om vissa frågor. Et si on ne les aborde pas, on ne peut pas grandir ensemble. Men om man inte pratar om dem, då kan vi inte växa tillsammans. Voilà. När du pratar om rasism så gör du ju det oftast, eller i alla fall allting, är ju utan att skuldbelägga. Du pratar ju väldigt öppet och fritt kring rasism. Hur kommer det sig att du inte lägger någon skuld på det här ämnet med och till människor du pratar med när det gäller rasism? Mais tout simplement parce que je pense que chacun de nous sommes conditionnés Ja, men det beror just på att jag tror att vi alla på något sätt har blivit påverkade à être ce que nous sommes. att bli de vi blev och blir, Et är. encore une fois, très souvent, nous n'avons pas conscience que ce que nous disons, ce que nous pensons, Ofta är vi inte medvetna om att det vi säger och det vi tycker est lié au récit qu'on nous a raconté. är kopplat till sånt man sagt till oss. Et donc, il faut juste essayer de faire prendre conscience aux gens que peut-être qu'il faut confronter d'autres récits. Så kanske borde man säga till alla att försöka lyssna på andra, vad andra säger också, andra berättelser. Sachant qu'effectivement, c'est extrêmement compliqué de changer les Sant. hiérarchies qui existent dans la Och société. så får man ju ändå inte glömma att det är extremt svårt att ändra på de hierarkierna som har skapats i samhället. Parce que les personnes, parfois, sont rassurées en méprisant d'autres personnes. För en del känns det bra att förakta andra. Certains tirent profit du racisme, du sexisme ou de Och l'homophobie. det finns ju de som tjänar på rasism, och homofobi och sexism. Et par exemple, en parlant de récits qu'on vous raconte, Om man pratar om det här med sånt som vi får höra, som de berättar för oss. il faut que je tourne. Ok. Måste jag vända på den? Okej. Là, c'est mieux. Är det här bättre? Là, c'est beaucoup mieux. Ja, mycket bättre. Muy bien. Alors, ce qui est très intéressant, En sak C'est som är que- intressant. quand je monte cette carte comme ça, När jag visar kartan så här les gens me disent toujours de tourner la så carte. säger alla vänd på kartan. Alors, je vais vous poser une question. Så nu måste jag ställa en fråga till Est-ce que er. vous avez déjà vu un ballon de basket? Har ni sett en basketboll någon gång? Est-ce qu'on peut dire qu'un ballon de basket est à l'envers? Kan en basketboll vara upp och ner på? Non, Nej, parce que la balle est ronde. för bollen är rund. Ben, la Terre aussi, elle est ronde. Och jorden är ju Donc, faktiskt on också pourrait rund. la regarder dans n'importe quelle direction. Så därför så kan man se på jorden ur alla En synvinklar. fait, ce qui est extrêmement intéressant, Och en sak som är se- väldigt intressant, les récits qu'on nous raconte. det är vad man har berättat, vad man berättar och säger till Et oss. lorsqu'on nous raconte un récit, on finit par croire qu'il n'y a que ce récit qui est Och har valable. man hört en version av någonting, då till slut så tror man att det är den enda versionen av den här Et frågan et som d'ailleurs, ce qui finns. est très intéressant sur les cartes traditionnelles, Och det som är intressant på de traditionella kartorna, l'Europe est placée au centre. på de traditionella kartorna har man placerat Europa i centrum. Donc il faut se poser la question, pourquoi l'Europe est au centre? Och då kan man undra varför är just Europa i centrum? Sachant que sur les cartes traditionnelles, l'Europe est agrandie. Och dessutom så har man faktiskt förstorat Europa.
l'Amérique du Nord est agrandie. Även Nordamerika är förstorat. Ça veut dire que ce n'est pas les vraies proportions selon les Så continents. det är inte rätt proportioner i förhållande till kontinenter. Donc il faut se poser la question, pourquoi? Så måste man undra varför. Sur les cartes traditionnelles, la Russie paraît beaucoup plus grande que l'Afrique. På traditionella kartor så ser Ryssland ut att vara mycket större än Afrika. Alors que nous savons tous que le continent africain est le plus grand continent. Trots att vi alla vet att Afrika är den största kontinenten. Mais si on nous raconte ces récits, Men om man nu håller på och säger sånt här on finit par voir le monde comme ça. så blir det till slut så att det är den bilden vi får av världen. Et donc c'est pour cela que moi je ne porte pas de jugement sur les gens. Det är därför som jag inte dömer människor. On va prendre un autre récit. Vi ska ta ett annat exempel. Que je sois en Suède, Vare sig jag är i Sverige que je sois en France, eller i Frankrike, j'ai été en Chine, jag har varit i Kina, je pose une question aux enfants. så brukar jag ställa samma fråga till barnen som jag träffar. Vous connaissez Christophe Colomb? Känner ni till Christopher Columbus? Vous avez déjà entendu parler de Christophe Colomb? Har ni hört talas om Columbus? Jamais? Va? Aldrig? Okej. Ja, okej. En fait, on dit que Christophe Colomb a découvert l'Amérique. Man säger ju att Christopher Columbus upptäckte Amerika. Alors je vais vous demander de faire une expérience avec moi. Då skulle jag vilja att vi gör ett litet experiment tillsammans. On va fermer les yeux Slut ögonen et on va s'imaginer être sur le bateau qui arrive dans les Amériques. och föreställ er att ni är ombord på det här fartyget som kommer fram till Amerika. Donc nous sommes sur le bateau, Vi är ombord på fartyget. on arrive dans les Amériques. Vi närmar oss Amerika, vi kommer fram. Est-ce que vous voyez les gens sur la plage? Ser ni människorna som står på stranden? Ne soyez pas surpris, il y a des gens sur la Ja, plage. bli inte förvånade, för det finns faktiskt personer som står på stranden och tittar på fartyget. Ouvrez les yeux. Nu kan ni öppna ögonen. Est-ce que les gens sur la plage disent que Christophe Colomb a découvert l'Amérique? Tror ni att människorna som står på stranden tycker att det är Columbus som har upptäckt dem? En fait, c'est ce qui est très intéressant. Det är det som är så intressant. Ce sont les récits qu'on nous raconte. Det är sånt som vi har fått oss berättat. Mais attention, c'est pas anodin de raconter l'histoire du point de vue des gens sur la plage ou sur le bateau. Men det är ju ingen slump om man berättar historien ur synpunkten från de som står på stranden eller från de som är ombord på fartyget. Parce que si nous racontons l'histoire du point de vue de ceux qui sont sur la plage, För om man berättar den här historien med utgångspunkt från de som är på stranden ça veut dire qu'on nie l'existence des personnes sur la så plage. betyder det att man förnekar deras existens. Et ça voudrait dire qu'en fait, les autres existent quand nous, on les regarde. Och det skulle innebära att de andra börjar inte existera förrän vi ser dem. Donc vous voyez très bien dans un petit récit, en fait, il y a une hiérarchie qui Och se då kan man ju positionne. se att i den här typen av framställningar så finns det redan en hierarki. Et donc voilà pourquoi moi je n'en veux pas aux gens. C'est-à-dire qu'en fait, nous ne pouvons pas réfléchir sans les choses que nous ne connaissons pas. För vi kan inte reflektera om vi saknar kunskap om vissa företeelser. Et donc l'idée, c'est de réfléchir pour enrichir les points de vue. Och tanken är att man ska fundera för att berika sina synpunkter. Parce que je reste persuadé qu'il est important de questionner nos conditionnements. För jag är helt övertygad om att det är otroligt viktigt att vi ifrågasätter den här påverkan som vi utsätts för och det kanske vissa beting. Et la meilleure façon de questionner nos conditionnements, Och bästa sättet att ifrågasätta det här, c'est avoir cette intelligence det är att vara smart de confronter les points de vue. och konfrontera de här olika synpunkterna. Et si vous confrontez les points de vue, Och om man konfronterar olika synpunkter il y a plus de chances d'avoir une certaine liberté de penser. så ökar chansen att man ska ha förmågan att tänka fritt. Et si vous avez une certaine liberté de penser, il est plus facile pour vous d'accueillir d'autres discours. Har man ett öppet sinne och tänker fritt, då är det faktiskt lättare att ta till sig andra framställningar. Et plus vous accueillez d'autres discours, Och ju fler andra framställningar ni tar till er,
plus vous savez que vous avez à apprendre, desto mer inser ni hur mycket ni har kvar att lära er. plus vous êtes humble, Ju mer ödmjuk man är, et plus vous savez que l'autre peut vous apprendre quelque chose. desto mer vet man att man kan lära sig av andra. Et donc, si l'autre peut vous apprendre quelque chose, Och om andra kan lära en något, vous allez aller plus facilement vers d'autres personnes. så kommer man ha lättare att närma sig andra personer. Parce que vous comprenez que vous avez votre point de vue. För då förstår man att okay, jag har min åsikt. Ça ne veut pas dire que votre point de vue est juste ou mauvais, Det behöver inte betyda att man har rätt åsikt eller en dålig åsikt. mais vous êtes apte à écouter d'autres points de vue. Men man har ändå förmågan att lyssna på andra. Je crois vraiment que nous devons éduquer nos enfants à cette liberté de penser. Och jag tror verkligen att vi måste lära våra barn att utveckla ett fritt tankesätt. Parce que les personnes les plus racistes, För de mest rasistiska personerna, les plus homophobes, de som är mest homofobiska, les plus sexistes, de som är mest sexister, sont persuadés de détenir la vérité. de är helt övertygade att det är de som sitter på sanningen. Et ça les rassure Och då de känner de sig penser lite qu'ils lugna. détiennent la vérité. Jag tycker det är skönt att tänka sig att det är de som sitter inne med Et sanningen. ils sont rassurés par le fait qu'ils puissent mépriser l'autre. Och det känns bra för dem att veta ändå att de kan förakta andra. Mais attention, chacun de nous, nous pouvons être rassurés de mépriser l'autre. Alla vi är kapabla att förakta någon annan. Ce n'est pas simplement les méchants qui le font. Det är inte bara dåliga personer som gör det. Parce que le racisme, par exemple, vraiment est difficile à combattre För det är svårt att bekämpa rasism. parce que ça participe aussi à une bonne estime de vous-même de mépriser les autres. För att man kan få lite bättre självkänsla av att förnedra andra. Et lorsqu'on analyse l'histoire du racisme, Och när man analyserar rasismens historia, c'est très facile à voir à travers les écrits que ça participe à construire l'identité de ceux qui méprisent les gens. och det är väldigt lätt att se att det här kan bygga upp identiteten för de som föraktar andra människor. Parce qu'encore une fois, ce sont des sauvages, De är vildar, ce sont des violeurs. det är våldtäktsmän, Ça veut dire que nous sommes des gens bien. medan vi andra, vi är bra människor. Voilà. Jag tänkte vi skulle prata lite grann om en av dina böcker också. Och hinner kan vi prata om fler böcker. Men den jag tänkte vi skulle prata om, det är ju boken White Thinking, som jag då översätter till det vita tänkandet. Den här boken har ju inte kommit på svenska ännu, men det är ju någonting som vi hoppas på att den kommer att göra i framtiden. Och det jag skulle vilja veta är ju då delvis om du kan berätta om boken, vad den handlar om och varför du har valt att skriva just den boken. Alors, pourquoi j'ai écrit ce livre? Ja, och varför har jag skrivit den boken? Il y a un musée à Paris qui m'avait demandé d'être le commissaire général Det var ett museum i Paris som ville att jag skulle vara ansvarig för en utställning sur le racisme. som handlade om rasism. Et donc, lors de la présentation de ce que je voulais faire comme exposition, Och när jag då skulle ha en presentation om hur jag tänkte med att lägga upp den här utställningen, je leur ai dit, vous savez, c'est assez marrant parce que dernièrement, j'ai été dans une réunion så sa jag så här att ja, det är lite lustigt faktiskt, för inte så länge sedan så var jag på ett möte. et on faisait un tour de table où on devait se présenter. Och så gick vi bordet runt och alla fick presentera sig. Et je dis, voilà, je m'appelle Lilian Thuram, je travaille sur les problématiques des hiérarchies qui existent dans nos sociétés. Och jag sa, jag heter Lilian Thuram och jag arbetar med hierarkier som kan finnas på olika håll i samhället. Et je dis au président de la séance, Och så sa jag till ordföranden d'ailleurs c'est très intéressant le nombre d'hommes et de femmes qu'il y a autour de la table. att jag tycker det är lite intressant att se könsfördelningen i det här rummet.
Et il regarde le tour de table Så han tittar runt bordet. et il me dit effectivement, Monsieur Thuram, il y a très peu de femmes. Ja, sa han, herr Thuram, det är ju faktiskt ganska få kvinnor här. Et je lui dis non, mais c'est pas ça le problème. Och jag sa nej, det är inte det som är problemet. En fait, le problème, c'est qu'il y a trop d'hommes. Problemet är att det är för många män. Et là, tous les hommes m'ont regardé Och alla männen tittade på mig. et je crois que s'ils pouvaient me tuer avec les yeux, ils l'auraient fait. Jag tror att hade de kunnat döda mig med sina blickar så hade de gjort det. Alors qu'en fait, je ne fais que constater quelque chose. Och det enda jag hade gjort var ju att konstatera sakerna. Hur det såg Et ut där. je dis donc à la réunion, très souvent lorsqu'on parle des discriminations, Så jag sa på det här mötet då att ofta när man pratar just om diskriminering on parle des gens discriminés. så talar man om de som är diskriminerade. Et donc, moi, je pense qu'il faut essayer d'analyser la catégorie en fait, qui tire profit de la discrimination. Och jag tycker att det är väldigt viktigt att titta närmare på de kategorier som faktiskt tjänar på diskriminering. Qu'ils le veuillent ou non. Vare sig de vill eller inte. Parce que vous pouvez profiter des discriminations sans le vouloir. För det kan ju mycket väl vara så att man har fördel av diskriminering utan att man har önskat det. Sans avoir conscience. Man kanske inte är så medveten om det. Et donc je leur dis, écoutez, je pense que ce serait intéressant de déconstruire la catégorie blanche. Qu'est-ce que c'est être blanc? Och jag sa till dem att jag tycker det var kul att plocka sönder den vita kategorin och titta närmare på den. Vad tycker ni om det? Et là, j'ai senti une crispation. Och det blev väldigt konstig stämning i rummet. Et cette crispation disait, mais qu'est-ce qu'il veut? Och den här stämningen, den förmedlade. Qu'est-ce Men vad vill han egentligen? Vad är han ute efter? Qu'est-ce qu'il nous veut? Vad vill han oss? Parce que j'étais la seule personne noire qui parlait. För jag var den enda svarta som pratade. Et donc, à la fin, on n'a pas fait cette exposition. Och det slutade med att vi gjorde all den här utställningen. Parce que les personnes n'étaient pas préparées à ça. För det här, de var inte förberedda på vad jag skulle säga. Parce que c'est pas évident de vouloir questionner la catégorie blanche. För det är inte helt självklart att man ska börja ifrågasätta den vita kategorin. Parce que les gens ne comprennent pas qu'effectivement, être blanc, c'est une construction idéologique. För många förstår inte att vara vit, det är en ideologisk konstruktion. Une construction politique. En politisk konstruktion. Et nous avons bien vu avec madame Och vi såg ju här med damen här qu'elle n'était pas blanche. att hon inte var vit. Être blanc, c'est pas une réalité de couleur de peau. Att vara vit, det är liksom inte en hudfärgsverklighet. Et donc, je suis parti enfin, j'ai quitté le musée Så jag lämnade museet. parce qu'il voulait prendre une direction qui n'était pas la mienne. För de ville ta en riktning som jag inte ställde upp på. La direction, c'était c'est pas bien d'être raciste, il faut être gentil. Deras inriktning var att man ska inte vara rasist, man måste vara snäll mot varandra. Voilà, des slogans qui sont pour moi extrêmement creux. Väldigt ytliga slogans. Et donc, petit à petit, je me suis dit, ce serait intéressant d'écrire sur ces sujets. Då började jag tänka att det skulle vara väldigt intressant att skriva något om det här ämnet. Et un soir, j'appelle un ami d'enfance. Och en kväll så ringde jag till en barndomsvän. Après une discussion que j'ai eue avec ma femme, Efter att ha haft en diskussion med min fru. donc parfois on discute avec ma femme sur qu'est-ce que c'est être blanc. Ibland så brukar vi prata, min fru och jag, om vad det innebär att vara vit. Et donc j'appelle cet ami d'enfance qui s'appelle Franck. Så jag ringde min kompis Frank. Je dis Franck, allô, ça va? Så frågade jag honom, hej Frank, hur är läget? Il me dit ouais. Ja, bra. Je lui dis, dis-moi, je peux te poser une question? Så jag sa så här, skulle jag kunna få ställa en fråga till dig? Il me dit bah ouais. Ja, absolut. Je dis Franck, dis-moi, je suis noir? Så frågade jag honom, Frank, är jag svart? Il me dit bah ouais. Ja, absolut. Je lui dis mais Franck, si je suis noir, toi t'es quoi? Så sa han så här, men du, om jag då är svart, vad är du? Il me dit bah je suis normal. Jag är normal. Et moi je me mets à rigoler. Och jag började skratta. Je lui dis mais Franck, mais t'es un fou en fait. Men så är du helt galen? Je lui dis moi je suis noir et toi t'es normal en fait. Så jag är alltså svart och du är Et donc ça veut dire je suis pas normal. normal. Så vilket då innebär att jag inte är normal. Il me dit non mais c'est pas ça. Nej, c'est pas nej, ce que je nej, veux det är dire. inte det jag menar, så han.
Et quand je vous dis que c'est mon ami d'enfance, Och jag säger att det är en barndomsvän till mig. c'est plus que mon ami d'enfance, Och det- c'est det- mon frère de sang. Det är mycket mer än en barndomsvän. Det är min blodsbroder. C'est pour ça que moi, je ne peux pas en vouloir aux gens. Så jag kan inte bli arg på folk. Parce que, en fait, il n'a jamais eu un récit qui l'emmène à se réfléchir comme blanc. För han har aldrig haft anledning att fundera på sin egen vithet. Et quand il dit qu'il est normal, Och när han säger att han är normal il raconte aussi l'histoire du racisme. så berättar han ju också rasismens historia. Parce que, historiquement, les personnes non blanches ne font que depuis des siècles rappeler leur humanité. För att sen en århundraden tillbaka så det enda de icke-vita gör är att de försöker visa att de ändå är människor. Et ils rappellent leur humanité en disant « Nous sommes comme vous ». Och försöker säga vi är som ni. Pourquoi nous n'avons pas accès aux choses comme vous? Varför har inte vi rätt till samma saker som ni? Et le vous, c'est les blancs. Och ni, det är ju de vita. C'est la norme. Det är normen. C'est comme les hommes. Les hommes sont la norme par rapport aux femmes. Det är som med män. Männen är normen i förhållande till kvinnan. Un homme au pouvoir, c'est normal. Att en man har makt, det är väldigt normalt. Une femme au pouvoir, c'est anormal. En kvinna som har makt, det är inte helt normalt. Et donc, en fait, très souvent, on ne se rend pas compte que c'est lié à une histoire beaucoup plus grande que nous. Och det man inte tänker på då, det är att det här är kopplat till en historia som är så mycket större än vi. Et donc, j'ai commencé à écrire. Så jag började skriva. Et un jour, je dis à ma maman, Och en dag sa jag till min mamma, j'écris un livre autour de la pensée blanche. jag håller på att skriva en bok som handlar om det vita tänkandet. Et là, ma maman commence à avoir très, très peur. Då blir min mamma rädd. Elle me dit, non, mais mon chéri, il ne faut pas faire ça. Så nej lilla älskling, du får inte göra det. Je parle à mes amis, ils disent, non, non, il ne faut pas faire ça. Och jag pratar med mina kompisar, nej gör det inte. Non, mais non, mais non, Nej, nej, nej. ça va te créer des Ja, problèmes. du kommer få så mycket problem. Mais pourquoi ma maman ou mes amis noirs disent que ça va me créer des problèmes? Och varför undrar min mamma och mina svarta vänner tror de att jag ska få problem? Parce que historiquement, lorsque vous questionnez une catégorie qui est inconsciemment dominante, För att om man ifrågasätter en kategori som då är historiskt sett dominerande ils pensent qu'ils vont vous faire du mal. så tror de att man är ute efter att sätta dit dem. Et je rassure ma maman et mes amis. Så jag lugnar min mamma och mina kompisar. Et je leur dis, mais en fait, vous n'avez pas compris le titre du livre. Men jag har inte förstått vad jag menar med bokens titel. Le titre du livre, c'est La pensée blanche. Boken heter Det vita tänkandet. C'est pas la pensée des blancs. Det är inte de vitas tankar. Et je dis à ma maman, toi-même aux Antilles, vous avez cette pensée blanche. Och jag sa till min mamma att till och med alla i Västindien och ni har det vita tänkandet. Parce que cette pensée blanche, c'est l'idée qu'être blanc, c'est mieux. För att det vita tänkandet det innebär det är att man tror att är man vit så är man bättre. Et ma maman, lorsqu'elle était jeune, Och när min mamma var ung on lui disait qu'il était préférable de se marier avec quelqu'un qui aurait la peau plus claire så sa man till henne att det vore bra för dig att gifta dig med någon man som har lite mer ljusare hy än du. pour avoir des enfants qui auraient la peau chapée, la peau moins noire. För att du skulle få barn som skulle bli mindre svarta. Et vous savez, cette pensée blanche est présente en Afrique, Och det vita tänkandet, det Och finns i Afrika. où les gens s'éclaircissent la peau. Där folk bleker huden. Mais pourquoi ils s'éclaircissent la peau? Och varför bleker de huden? Parce que plus vous avez la peau claire, plus vous avez de chances de réussir dans la société. För ju ljusare man är, desto större chans har man att lyckas i samhället. En Asie, I Asien, pareil, les gens s'éclaircissent la peau. samma sak där. Folk bleker huden. Parce que nous vivons dans un monde où, effectivement, plus vous êtes clair de peau, plus vous avez la probabilité de réussir. För vi lever i en värld där det är så att ju ljusare hudfärg, desto större chans att lyckas. Et plus vous avez la peau foncée, Och ju mörkare hudfärg moins man vous har, avez d'opportunités de réussir. desto färre möjligheter har ni att lyckas. Et ça, c'est pas une critique, c'est une Det är ingen kritik. photographie de ce que le monde est. Det är bara ett foto av hur världen ser ut. Et ce qui est très intéressant, c'est que le
le livre a été très bien accueilli en France. Och det som är lite intressant är att min bok fick ett väldigt bra mottagande i Frankrike. Parce que très souvent, les gens disent « Ah ouais, j'avais jamais vu ça comme ça. För många sa så här, aha, jag har aldrig tänkt på det där. » Parce que le petit jeu que j'ai fait avec madame, För det här lilla leken som jag gjorde med dig, damen. dans le livre, je l'écris, Jag skriver om det här experimentet i min bok. et les gens disent « Ah ouais, c'est vrai, j'avais jamais vu ça comme ça. Och då säger folk så här, ja men just det. Et Jag donc, har aldrig sett det på det sättet. et c'est pour ça que je dis que c'est très intéressant de connaître l'histoire du racisme. Det är därför det är viktigt då att förstå bakgrunden och historien bakom rasismen. On voit comment on a orienté les populations dans un sens pour pouvoir exploiter certaines personnes. För man ser ju hur man har liksom fört befolkningar i en viss riktning för att kunna exploatera dem. Et dans le livre, je fais le parallèle avec le sexisme, Och jag drar paralleller till sexism. parce que je pense que c'est le même mécanisme. För jag tror att det är samma mekanism. Et donc, c'est extrêmement intéressant de voir aussi, par exemple, lorsque on s'intéresse au racisme, Och jag tror att när man intresserar sig för rasism, de faire le lien avec l'exploitation de la nature. att man kopplar den till också hur vi exploaterar naturen. D'ailleurs, quand j'avais fait lire le livre à un ami, När jag lät en vän läsa den här boken et il me dit, non mais attends, je comprends pas ce lien. så sa jag så här, jag fattar inte, vad är det för koppling du tänker på Et där? quelques temps après, c'était une évidence pour lui. Och efter ett tag så blev det plötsligt självklart för honom Parce que- vad jag menade. Nous sommes dans des sociétés qui ont légitimé la hiérarchie de certains sur d'autres hommes. För vi lever i ett samhälle där vi har gjort det möjligt att man har en hierarki och har delat in då människor efter de här Mais hierarkierna. elles ont légitimé aussi Oh, de la har blivit- hiérarchie des hommes sur la nature. Och det finns också att man har legitimerat den hierarki som säger att människan är överlägsen Et que naturen. la nature était à nos dispositions Och att naturen är bara till för vårt förfogande. et qu'on pouvait faire n'importe quoi. Och att vi kan använda den hur vi vill. Et la nature était là juste pour que certains puissent s'enrichir. Och naturen är bara där för att en del ska kunna berika sig. Mais comme les personnes exploitées se sont défendues, Men eftersom de personer som exploaterades började försvara sig. parce que je pense que dans l'inconscient collectif, il manque la lutte des personnes qui étaient exploitées. För jag tror också att i det kollektiva medvetandet så har man lite glömt bort kampen mot Et si utnyttjande. vraiment on connaissait l'histoire des luttes pour l'égalité, Och om man kände till kampen och det kampen som har funnits mot ojämlikhet on comprendrait, en tout cas moi c'est ce que je pense, så tror jag i alla fall att man ojämlikhet on comprendrait que la nature aujourd'hui Så skulle n'est man- pas en train de se dérégler. så skulle man förstå att det är inte naturen som har spårat ur. Pour moi, elle est en train de se défendre. För mig så håller naturen på att gå till försvar. Et je reste persuadé, en toute humilité, Och säger ödmjukt att jag är helt övertygad om att, que nous ne sommes pas plus forts que la nature. att vi inte är starkare än naturen. Et voilà pourquoi il faut prendre soin des liens qu'il y a entre les êtres humains et la nature. Och därför måste vi försöka vårda de band som finns mellan människan och naturen. Jag ska säga en liten kommentar bara. Att jag håller faktiskt på att översätta den här boken till svenska. Och jag har också döpt den till Vita tänkandet. Qu'est-ce que tu veux dire? Det gick je suis en train de traduire en suédois. La pensée blanche. Sen tänkte jag att du pratar ju mycket om det här med konstruktioner och att rasism är politiskt och så vidare. Jag tänker det mottot som jag har förstått att du arbetar efter är ju det här med att ingen föds till rasist utan det är någonting man blir. Skulle du kunna utveckla det lite mer? Alors, comme l'expérience que j'ai pu faire avec madame, Precis som det här lilla experimentet som jag gjorde med dig. c'est pour dire qu'en fait, on devient ce que nous sommes. Så är det för att säga att man blir det man är. Comme je suis devenu noir, Eftersom jag blev svart. on devient aussi homme, on devient femme.
På samma sätt som jag blir svart så blir man man eller man blir kvinna. Je parle dans le fait qu'on vous dit les femmes doivent faire comme ça, les hommes doivent faire comme ça. Jag menar så att man kanske säger till er då att ja, kvinnor ska vara på ett sätt och män ska vara på ett sätt. Et nous voyons qu'aujourd'hui, il y a de plus en plus de personnes qui se disent mais non, c'est pas vrai. C'est-à-dire, je peux choisir ce que je peux devenir. Och det blir ju mer och mer så nu att folk säger nej men det stämmer ju inte. Jag kan faktiskt välja hur jag vill vara. Et je peux vous dire que personne ne n'est raciste. Och jag kan säga att ingen föds C'est rasist. impossible. Det är omöjligt. C'est comme lorsqu'on est enfant, on peut apprendre n'importe quelle langue. Det är som när man är barn så kan man ju lära sig vilket språk som helst. Vous prenez un enfant qui est né en Suède Ta ett et vous barn le som- transportez n'importe où dans le monde Ta ett barn som är fött i Sverige och flytta det till vilket land som helst i världen. avec une famille qui parlerait notre langue, il ne parlerait pas le suédois. Hein. Så skulle han bo i en familj i ett annat land skulle han inte prata svenska. Et en fait, je pense que nous n'avons pas conscience d'être conditionnés dans ce que nous devenons et Jag ce tror que att nous sommes. vi är inte medvetna om att vi blir ändå påverkade till att bli det vi är. Et c'est pour cela qu'il faut donner des récits aux enfants. Så därför måste man berätta för barnen hur Si, det är. si, par exemple, vous êtes une famille et vous dites à vos enfants, écoutez-moi bien, jamais vous allez juger quelqu'un sur leur couleur de peau. Om man är en familj och så säger man till barnen att ni ska aldrig någonsin döma en person efter dennas hudfärg. Jamais vous allez juger quelqu'un sur sa religion. Man ska aldrig döma någon med utgångspunkt Ou från sur den sa personens sexualité. religion eller sexualitet. Eh bien, il y a des grandes chances que cet enfant grandisse effectivement ne portant pas de jugement négatif sur les personnes de couleurs différentes ou religions Och différentes. då finns det ju faktiskt stora möjligheter att just det barnet inte kommer att växa upp till en person som dömer folk efter hudfärg. Et donc, je pense que c'est très facile à voir comment, en fait, nous pouvons être conditionnés historiquement au pire, mais on peut être aussi conditionné au meilleur. För jag tror liksom, och det är ganska tydligt att antingen kan man bli påverkad på ett negativt sätt eller på ett positivt sätt. Par exemple, les gens très souvent se disent, mais comment avant ils ont pu accepter l'esclavage, la colonisation, Och en le nazisme? del säger så här, hur har man kunnat acceptera nazism, kolonialismen, Mais parce que rasismen? quand vous vivez à cette époque-là För et de qu'on som- vous conditionne à penser que c'est juste, För när man ben, levde vous på le den faites. tiden och man hade liksom blivit betingad att tro att det var helt okej, ja men då börjar man tro att det verkligen var okej. Et il y a des expériences de psychologie sociale qui montrent à quel point on peut orienter la façon d'être des gens, mais très rapidement. Och det finns ju socialpsykologiska experiment som visar hur snabbt man kan få någon att tänka på ett visst sätt eller bete sig på ett visst sätt. Et dans un groupe, il n'y a qu'une minorité de gens qui sont en capacité, d'accord, en capacité de résister au conditionnement. Och i en stor grupp så är det bara en liten grupp som har förmågan att stå emot. Ou qui sont capables de remettre en question le conditionnement. Eller som är kapabla att ifrågasätta det man försöker få dem att tycka. Et les personnes qui peuvent remettre en cause les conditionnements, ce sont les esprits libres. Och det är de som kan tänka fritt. Et donc voilà pourquoi il faut éduquer nos enfants à être des esprits libres. Och därför måste vi få våra barn också att vara fria i sinnet. Et moi, j'ai très souvent des discussions avec mes enfants, j'ai 2 garçons, Jag pratar ofta med mina pojkar, jag har 2 söner. et je leur dis, ce qui est très intéressant, c'est que la société aujourd'hui vous oriente à être des égoïstes. Och jag tycker det är intressant att se att i dagens samhälle så har man en tendens att satsa mer och mer på egoismen och låta den Et donc, sprida ut sig. donc ils me traitent de vieux. Och då säger jag, du är ju för gammal pappa. Et je dis, regardez, par exemple, vos Instagram. Titta på era Instagram till exempel. En fait, il n'y a que vous sur les photos. Det är bara ni på alla foton. En fait, ça attise le narcissisme. Och det gör ju att man kan bli narcissistisk. En fait, vous pensez le centre du monde. Ni tror att ni är jordens medelpunkt. Vous vous inventez des vies. Och ni hittar på liv. Et il me dit, mais non, papa, t'es vieux. tu Och hon peux säger pas nej, du fattar inte, du är för gammal för att förstå det här. säger Et mina je lui pojkar. dis, mais en fait, le fait d'être égoïste,
Men det faktum att man är egoist de casser des liens entre vous. och att liksom ni slår sönder samband mellan varandra. En fait, c'est juste pour vous faire devenir des consommateurs, rien d'autre. Hein. Och det är allting går ut på att ni ska konsumera. On finit par vous faire croire que vous existez à travers ce que vous possédez. Och man får ju tro att ni existerar med utgångspunkt på från vad ni konsumerar. Et donc, c'est pour cela que je dis encore une fois, on peut tous être orientés dans une direction. Så man kan alltid välja, vi kan välja vilket håll vi vill gå åt. Et si jamais vous ne faites pas comme les autres, Och om inte ni gör som de andra vous avez des gens à côté de vous qui vont vous dire « Ouais, non, mais il ne faut pas faire comme ça. Hein. så kommer det finnas andra som säger nej, men gör inte så där. » Et donc, non, on ne n'est pas prédéterminé à être raciste, en fait. Och så jag tror verkligen Och inte sexist. att man föds för att vara rasist eller sexist. Et je pense que tous les jours, nous devons être attentifs aux discours que nous recevons et être en capacité de se protéger de certains discours. Och jag tror att vi måste verkligen fundera på vad man säger till oss och vi måste utveckla förmågan att stå emot Parce vissa narrativ. encore une fois, si vous entendez 100 fois un mensonge, För att om någon upprepar en lögn 100 gånger ça devient une vérité. så blir det till sist sanning. La preuve, regardez, la plupart des gens pensent que vraiment Christophe Colomb a découvert l'Amérique. Jag menar bara ta det här med Christopher Columbus. Liksom alla nästan tror att det var han som upptäckte Amerika. Qui a découvert la Suède? Vem var det som upptäckte Sverige? Peut-être que c'est un Amérindien. Jag vet, kanske var en urinvånare från Nordamerika. Je ne sais pas. Jag vet inte. Men vad tänker du är viktigt då? Alltså, om det är konstruerat, vi har fördomar, vi lärs från liten ålder att de här fördomarna är liksom det normala, det stereotypiska, normen. Hur ska var och en av oss göra då för att bryta de här strukturerna och fördomarna? Moi, je pense que déjà, il faut en discuter. Jag tror man måste prata om det här. Il faut prendre conscience que c'est vrai. Man måste vara medveten om att det stämmer. Regardez, ce matin, je parlais d'un article que j'ai vu sur Le Monde. Ja, och Dans Le Monde. i morse så pratade jag på en annan föreläsning om en artikel som jag hade läst i den franska dagstidningen Le Monde. Alors, il y a Disney Och Disney qui a sorti un dessin animé har kommit ut med en ny tecknad film d'une sirène. som handlar om en sjöjungfru. Et ils ont pris une actrice vue comme noire. Och de har valt en skådespelerska som betraktas som svart. Et donc, ça a déclenché une vague de racisme. Och det här utlöste en våg av rasism. En disant que c'est pas normal que la petite sirène soit une jeune fille noire. Och man menar då att det är ju inte normalt, inte kan ju lilla sjöjungfrun vara svart. Nous sommes en 2022 Vi är ju 2022 nu. et certains pensent que la petite sirène existe vraiment. Och det finns folk som faktiskt tror att det finns sjöjungfrur. Donc nous sommes d'accord que la sirène pourrait être de n'importe quelle couleur, Så puisqu'elle n'existe pas vraiment. vi kan ju vara eniga om att den här lilla sjöjungfrun kan ju ha precis vilken färg som helst eftersom de inte ens finns i verkligheten. Et je dis, attention, lorsqu'on va dire à certaines personnes que Dieu est une femme noire, qu'est-ce qu'ils vont faire? Och om man skulle säga till folk att Gud är en svart kvinna, vad skulle de säga då? Donc en fait, il y a des gens qui sont persuadés que la norme est blanche et que tout doit être blanc. För det finns personer som är helt övertygade om att normen är att vara vit och att alla måste vara vita. Et la décision de Disney de mettre cette jeune fille noire Och det här beslutet som Disney tog att använda sig av en svart flicka, est d'une puissance incroyable. det är ju väldigt kraftfullt. Parce que ça va changer l'imaginaire collectif För des att det enfants. kommer att ändra barnens kollektiva Et donc ça syn. veut dire qu'ils vont devenir beaucoup plus libres dans leur façon de penser. Och de kommer kunna tänka på ett mycket friare sätt. Et c'est ce qu'on doit faire. Och det är så man måste göra. Et tout le monde ici ne peut pas faire des films, Alla här vi kan inte göra filmer kanske. mais je pense que chacun de nous
Nous pouvons, par exemple, si nous entendons des discours racistes, Men jag tror att alla vi, om vi hör hur någon utsätts för si rasism, nous voyons des actes racistes, d'intervenir pour dire que ce n'est pas så normal. kan vi faktiskt ingripa och säga att det här är inte okej. Et c'est comme ça qu'on va faire avancer les choses. Jag tror att det är så vi kommer kunna gå framåt. Et surtout dire aux personnes qui pourraient subir le racisme, Och framförallt säga till de personer som skulle kunna utsättas för rasism: faites attention, n'oubliez pas que vous êtes du côté de la vérité. glöm aldrig att det är ni som har sanningen på er sida. Parce que très souvent, on ne prend pas en compte les personnes qui pourraient subir les discriminations. För ofta så tänker man inte på de som kan omfattas av och bli utsatta för diskriminering. Et il est très important qu'on puisse rassurer ces personnes. Och det är väldigt viktigt att man ändå kan få de här personerna att känna sig lite lugnade. Et comme je le dis sans cesse à tous les enfants que je rencontre, Och som jag säger hela tiden till alla barn jag träffar, la chose la plus importante pour un individu, det allra viktigaste för en c'est människa, l'estime de lui-même. det är att ha självkänsla. Et lorsque vous subissez des discriminations, Och om ni blir utsatta för diskriminering, vous pouvez finir par croire que vous avez un problème. då kan det bli så att till slut så tror ni att ni verkligen har ett finissez problem. par ne pas vouloir être vous-même. Att det blir så att ni inte var er själva längre. Et donc il faut leur dire qu'en fait non, c'est les autres qui ont un problème. Och då måste man säga nej. Det är de andra som har problem, Et donc inte ça veut du. dire que dans leur attitude, ils vont pouvoir aussi éduquer les autres. Så att om de har den attityden, då kan de faktiskt hjälpa andra att förstå hur det ligger till. Voilà. Jag tänkte att vi ska försöka hinna prata om en bok till som du har skrivit. Och det är ju boken Mina svarta stjärnor. Vi sa jag rätt nu? Ja. Där du skriver i bokens inledning: när hörde du första gången under din skoltid talas om de svarta? Att de flesta, om inte alla, svarar i samband med slaveriet. Vad tänker du om det? Och hur tror du det kommer sig att det är just slaveriet som är det barn kommer först i kontakt med när det kommer till svarta människor? Och varför skrev du den här boken? Alors, je ne sais pas comment est racontée l'histoire en Suède. Jag vet inte hur det ser ut med historieböckerna i Sverige. Donc moi, par exemple, en France, I Frankrike, la première fois que j'ai entendu parler des populations noires à travers l'histoire, så var första gången jag fick höra talas om den svarta befolkningen, c'était à travers l'esclavage. det var när man pratade om slaveriet. Donc j'étais dans cette classe Så jag var i klassrummet et tous les élèves se retournent vers moi. och när de pratade om det här, då vände sig alla och kollade på mig. Parce que si on fait le lien avec l'esclavage, För att om man gör kopplingen mellan svarta och slaveriet, comme je suis noir, och eftersom jag då är donc svart, on parle de moi, så börjar man prata om mig. sachant qu'ils ne savaient même pas d'où je venais. Då visste inte ens varifrån jag kom. Mais effectivement, venant de la Guadeloupe, je suis en lien total avec l'esclavage. Men eftersom jag kommer från Guadeloupe så har jag har en väldig koppling till Parce que slaveriet. les gens pensent que l'esclavage, c'est quelque chose de très lointain. För många tror att det var så hemskt jättelänge sedan slaveriet. La traite négrière. Åtminstone slavhandeln. Parce que l'esclavage a existé dans toutes les sociétés. För att själva slaveriet har funnits i alla samhällen. Je tiens à vous dire que la fin de l'esclavage aux Antilles, donc en France, Och slutet på slaveriet i Frankrike, c'est de mémoire en 1848. det var 1848. Mon grand-père Min farfar, est né 60 ans après l'abolition de l'esclavage. han föddes 60 år efter att man avskaffade Donc on voit bien slaveriet. que c'est quelque chose qui est extrêmement proche. Så här ser vi att det är ju i vår C'est närtid. pour ça que je dis que les préjugés qui existent dans la société, il y a une histoire Det är qui därför est jag extrêmement menar, proche de nous. det är därför jag menar att alla fördomar som cirkulerar i samhället kommer från historien som inte är så långt borta som man skulle kunna tro. Et trop souvent, Och allt för ofta les gens pensent que l'histoire des populations noires commence avec l'esclavage. så tror folk att historien för de svarta befolkningarna Parce den que c'est ce började med récit- slaveriet. För det är det vi har fått höra. Qu'on le raconte.
Et donc moi, je me dis tout simplement, pour changer l'imaginaire collectif, on va emmener des informations. Så jag tänkte att om man nu ska kunna ändra på kollektivets tankesätt så får jag helt enkelt visa på lite exempel. Et donc je présente dans le livre des hommes, des femmes. Och i boken så lyfter jag fram män och kvinnor. Je parle par exemple des pharaons. Jag pratar till exempel om faraoner. Par exemple, les gens sont extrêmement surpris d'apprendre qu'il y avait des pharaons noirs en Égypte. Och folk blir jätteförvånade av att höra att det faktiskt fanns svarta faraoner i Egypten. Parce qu'en fait, ils se sont arrêtés sur les films d'Hollywood, För de har bara tagit sin information från Hollywoodfilmer. de Cléopâtre, Kleopatra. ce sont des personnes blanches qui jouent. Och där har man ju alltid haft vita skådespelerskor. Et les gens presque oublient que l'Égypte est sur le continent africain. Och folk glömmer nästan bort lite grann att Egypten faktiskt ligger på den afrikanska kontinenten. Et si l'Égypte est sur le continent africain, Och om nu Egypten ligger på den afrikanska kontinenten, il y a quand même des grandes chances que les pharaons étaient noirs. då finns ju faktiskt en ganska stor möjlighet att Men- faraoner skulle kunna vara svarta. Comme les gens ont été abreuvés par d'autres récits, Men eftersom folk har fått höra helt andra berättelser ils pensent que c'est impossible. så tror de att det är helt omöjligt. Parce que dans leur tête, les Noirs, ce sont des anciens esclaves. För i deras huvud, det enda svarta är det före detta slavar. Pour certaines personnes, l'Afrique n'a pas d'histoire. Många tror att Afrika är historielöst. Pour des gens, ils ne savent pas qu'en fait, nous sommes tous des descendants africains. Och många vet inte att vi alla faktiskt härstammar från Afrika. Et donc, en fait, raconter l'histoire en racontant l'histoire de personnalités noires, ça permet vraiment d'avoir une autre vision. Och därför har jag skrivit om många olika svarta personligheter för att försöka ge folk en annan bild. Et ce qui est extrêmement triste, Och det som är väldigt sorgligt, c'est que, par exemple, j'ai fait une tournée dans les pays d'Afrique francophone. så var att jag var ute på turné i fransktalande Afrika. Et je me souviens notamment d'une jeune fille, Och jag minns särskilt en ung tjej, je pense que c'était au Togo, jag tror att det var i Togo, et qui me disait, Monsieur Thuram, je suis trop heureux d'avoir lu votre livre, Ja, parce och que je ne savais pas que les personnes noires avaient fait tant de choses. hon sa att jag blev så otroligt glad när jag läste boken, för jag trodde verkligen inte att de svarta personerna hade gjort så mycket. Et tout à l'heure, lorsqu'on parlait de pensée blanche, Vi talade tidigare om vita tänkandet. c'est-à-dire qu'il y a beaucoup de pays d'Afrique francophone Så finns det många afrikanska fransktalande länder qui connaissent mieux l'histoire de l'Europe, som är bättre på europeisk historia, l'histoire de la France, fransk historia, mieux que l'histoire de leur propre pays. mycket mer kunskaper än om sin eget lands historia. Et là aussi, ils apprennent parfois que ce sont des Européens qui ont découvert l'Afrique. Och de har också fått lära sig att det var europeer som upptäckte Afrika. Et donc vous voyez comment c'est important justement de raconter d'autres récits Och därför är det så viktigt att komma med andra berättelser pour que nous devenions beaucoup plus intelligents. för att vi ska bli lite smartare. Voilà. Tack så mycket. Jag tänker att vi har ungefär 20 minuter kvar. Så att jag tänker att vi öppnar upp för frågor från publiken. Så att vi har Aron här och så har vi här nere en mikrofon. Så ni kan räcka upp handen om ni har någon fråga ni vill ställa till Lilian. Hejsan, jag heter Bo. Jag tänker mig, hur hanterar man rasism inom ett fotbollslag? Alltså inte publiken utan inom ett fotbollslag. Och hur hanterar ledningen alltså klubbens ledning det? Och hur får man ihop det sportsliga samverkan trots att det finns rasism? Alors, tout d'abord, c'est extrêmement compliqué d'aborder le sujet du racisme dans le monde du football. Det är väldigt svårt att ta upp rasismen inom fotbollsvärlden. Parce que chacun de nous, on essaye de protéger où nous sommes. För vi försöker, alla har vi försöker försvara det vi har. C'est un réflexe. Det är en reflex.
Et donc, lorsqu'on veut parler du racisme dans le football, Så när man ska tala om rasism inom fotbollen, on commence par vous dire ah ben s'il y a un endroit qui n'a pas de racisme, c'est bien le football. då säger man så här, "Ja, är det någonstans det verkligen inte finns rasism, ja, men då är det inom fotbollen." Regardez les équipes, ils sont multicouleurs, multireligieuses. Kolla bara på alla fotbollslag, det finns alla färger och religioner. Et donc, on évite le sujet. Så man undviker ämnet lite grann. Comme on évite le sujet dans la société en règle générale. Som på samma sätt som man egentligen i samhället i allmänhet undviker frågan. Parce qu'on veut faire croire que le racisme serait lié à des individus, quelques individus défaillants. För man vill liksom få det till att rasism det är kopplat till några lite sämre personer. Et donc, dans le football, à chaque fois qu'il y a une problématique de racisme, Så varje gång i fotbollsvärlden när det Donc, dyker upp il y a un peu rasistiska d'agitation. problem, när det blir lite kaotiskt. les journalistes disent non, plus jamais ça. Och så säger då journalisten nej, det här ska aldrig mer hända. Et moi, j'essaye de changer les choses. Och jag försöker faktiskt förändra det här. Je dis, bah, écoutez, tout d'abord, il faut arrêter de me poser la question à savoir qu'est-ce qu'on pourrait faire ou non. För det första måste ni sluta fråga mig vad man ska göra. Il faut demander aux joueurs blancs pourquoi eux ne font rien. Fråga de vita spelarna varför inte de gör någonting. Et ça fait très longtemps que j'essaye de porter ce message. Och jag har hållit på jättelänge och verkligen försöka få fram det här budskapet. Mais il faut croire que ce soit les journalistes, que ce soit les joueurs, Det ne spelar veulent ingen- pas aborder le Men det sujet. känns som att vare sig det handlar om spelare eller journalister så vill man inte ta tag i den här frågan. Et c'est pour cela que je dis qu'il y a une certaine hypocrisie à ne pas vouloir aborder ce sujet, que ce soit dans le foot ou dans la société. Och jag tycker liksom att det är ett hyckleri att man inte vill se det här vare sig inom fotbollen eller i samhället. Et lorsque vous observez, par exemple au championnat d'Europe, dernier championnat d'Europe, Så om man tittar senaste fotbolls-EM il y a très peu d'équipes qui mettaient le genou à terre. så var det väldigt få lag som gick ner på ett knä. Et le genou à terre signifiait le fait de dénoncer la violence faite aux personnes noires. Och att gå ner på ett knä var ett sätt att protestera och lyfta fram hur diskriminering av svarta personer. Et donc, certains disaient oui, il ne faut pas mélanger foot et politique. En del sa att man ska inte blanda fotboll och politik. Ça ne sert à rien de le faire. Det tjänar ingenting till. Et la réalité dans le football, c'est que le plus important, c'est que le business continue. Och det som är med fotbollen, att det allra viktigaste är det att man kan fortsätta och tjäna pengar. Et d'ailleurs, j'ai cru entendre qu'en Angleterre, ils avaient dit que ça ne servait plus à rien de mettre le genou à terre pendant les matchs de championnat. Och jag hörde att i England hade man sagt att det var ingen idé att man höll på där och gå ner på ett knä under matcherna. Et donc, ça veut dire que potentiellement, ça ne sert à rien de dénoncer le racisme qui touche les personnes noires, parce que ce n'est pas la chose la plus importante. Och det betyder ju i förlängningen att man inte tycker att det är någon idé att försöka stå upp för folk som utsätts för rasism. On trouve toujours des moyens pour ne pas dénoncer le racisme. Man hittar alltid sätt för att undvika att lyfta den här frågan. Mais je pense qu'il faut continuer sans cesse Jag tror att man pour måste éduquer. fortsätta. Et un jour, les choses changeront. Och en dag tror jag faktiskt att det kommer förändras om man bara är ihärdig. D'ailleurs, il y a l'entraîneur de l'équipe nationale anglaise Det engelska landslagets förbundskapten, qui tient des très bons discours. han har mycket klokt att säga. Il y a un joueur de Liverpool aussi, le capitaine de Liverpool, Och också Liverpools lagkapten qui tient des super discours. som är väldigt bra på att prata om de här frågorna. Mais pour faire court, il faut arrêter de croire que ce sont les personnes victimes du racisme qui peuvent faire changer les Men choses. jag tror att man måste inse att det är ju inte personerna som utsätts för rasism som ska vara de som ska Et ça, ändra på il faut vraiment le sakernas comprendre. tillstånd. Det här måste man verkligen förstå. Les personnes qui peuvent combattre le sexisme, ce ne sont pas les femmes, Och mais ce sont les hommes avant tout. de som kan kämpa mot ojämlikhet mellan könen, där är det männen som måste gå i bräschen, inte kvinnorna. Voilà. Har vi någon mer fråga? Här framme har vi en i rött. Il a pris un autre.
Jag vet att jag har sett en dokumentär om det franska fotbollslandslaget och framförallt handlar mycket om tricolor, alltså de tre etniciteterna araber, vita och svarta. Känner du själv att liksom era seger under fotbolls-VM och EM enade etniciteten mellan varandra till en enad fransk identitet, eller var det mycket kvar arbete framför? Och jag vet att det är mycket arbete kvar. Donc il y avait encore beaucoup de travail à faire pour cette unité pendant le fameux tricolore. Et qu'il y a encore maintenant, à ton avis, beaucoup de travail à faire au sein de l'équipe de France. Comme je vous ai dit, le racisme quand même a une profondeur historique impressionnante. Alltså, som jag sa tidigare så finns det ju en väldigt historisk djup i rasismen. Il faut prendre conscience que la déclaration des droits de l'homme, par exemple en 1948, Att man säger att när man deklarationen för mänskliga rättigheter 1848, en fait n'est pas destinée aux personnes non blanches. den är inte avsedd för icke-vita. Pourquoi je dis ça? Varför säger jag det? Parce que mon pays, la France, För att Frankrike en fait continuait à coloniser fortsatte efter det här med sina kolonier. des pays en Afrique, en Asie. De var i Asien och i Afrika. Et donc c'est très important de prendre conscience de ça. Så det är väldigt viktigt att man är medveten om det. En 1948, il y a l'apartheid en Afrique du Sud. 1948 så var det apartheid i Sydafrika. Les pays qui ont ratifié en 1948 les droits de l'homme Och de länder som hade skrivit under deklarationen för mänskliga ont cautionné rättigheter, l'apartheid. de stötte ju apartheid. En France, il y a eu plus de 250 ans de lois racistes, d'État. I Frankrike så fanns det i 250 år statliga lagar, rasistiska lagar. Et les lois racistes en France se terminent dans les années 60. Och det är inte förrän på 60-talet som de här lagarna försvann. Et donc, vous ne pouvez pas croire qu'en si peu de temps, les choses vont disparaître. Man kan inte, därför får man inte tro att på så kort tid så kommer allt att bli bättre. Et donc, c'est pour ça qu'il faut vraiment prendre conscience de cette profondeur historique. Så man måste verkligen se att det går ner på djupet. Par contre, la victoire de l'équipe de France en 98 Men när franska landslaget vann VM 98 a participé au changement d'imaginaire, bidrog faktiskt till att det blev förändringar i folks föreställningsvärld a légitimé des questions. och legitimerade vissa frågor. Pourquoi nous acceptons dans notre équipe de France des gens de couleurs différentes, de religions différentes? Och varför accepterar man att det i franskt landslag finns spelare av olika hudfärg och olika religion? Et lorsque nous le faisons, nous sommes gagnants. Och när vi gjorde det så vann vi ju faktiskt. Pourquoi dans d'autres domaines de la société, ce n'est pas le cas? Varför kan man inte göra likadant i andra delar av samhället? Mais il ne faut pas croire que ça allait radicalement changer les choses. Men man får inte tro att det skedde några radikala förändringar. Mais ça a permis d'avoir un exemple et une aspiration. Men det blev ändå ett exempel som man kunde titta på. Och en möjlighet man kunde hoppas att det skulle kunna fortsätta sprida sig. Mais je ne suis pas naïf. Men jag är inte naiv. Je sais aussi que cet engouement autour de cette équipe de France est lié à la victoire de Och jag l'équipe de vet ju France. också att anledningen till att vårt lag blev så hyllat, det var ju för att vi vann. Et je pense que c'est exactement la même chose en Suède ou en Italie. Jag antar att det är samma sak i Sverige eller Italien. Lorsque il y a des personnes qu'on pense illégitimes, pas vraiment suédois, pas vraiment français, gagnent, Om det finns personer som egentligen inte är helt legitima och inte riktiga svenskar eller fransmän, om de vinner, on les célèbre. då firar man dem. Mais si ils perdent, Men om de förlorar, ils redeviennent des gens då illégitimes. blir de återigen illegitima. Et c'est ce qui s'est passé avec l'équipe de France à la Coupe du Monde 2010, je crois, en 2010, Afrique det var du Sud, det var det som hände i det franska landslaget i où Sydafrika. effectivement ils ont fait n'importe quoi parce qu'ils ont fait grève, Och de började strejka och betedde sig jättekonstigt. mais ce n'étaient plus des joueurs de foot, Men då var det inte längre fotbollsspelare. c'était des racailles de banlieue. Då var det bara slödder från förorten. Et donc, il faut être conscient de cela aussi. Det måste man vara medveten om. Mais encore une fois, je pense que le football, les sports permettent aussi de changer l'imaginaire parce que généralement, dans l'acceptation d'une population qui bouge,
en fait, c'est beaucoup plus visible dans le sport avant que ce soit visible dans d'autres sphères du pays. Jag tror ändå att fotboll och idrott i allmänhet kan bidra till att det sker förändringar eftersom det blir väldigt tydligt om folk ser att det här händer och det kan vara ett bra sätt att börja och sen kanske det kan sprida sig även till samhället. Et le sport aussi a été en avance sur la société, même par rapport aux femmes. Och när det gäller idrott så har ju även idrotten då varit bättre på att tackla de här frågorna om jämlikhet mellan könen till exempel än i samhället i övrigt. Ja, har vi någon mer fråga? Il n'y a plus de questions? Ah, monsieur. Non. Där bak har vi också en. Kan jag fråga på franska? Var det bra? Oui, bien sûr. Bonsoir. Je voulais vous demander, parce que vous dites que les personnes victimes du racisme ne sont pas elles qui doivent mener le combat. Sa du att det... Oui. Oui, oui. Et est-ce que comment vous faites pour rester optimiste quand vous, victime de ça, vous menez ce combat? Hur gör du för att själv, som har varit föremål för rasismen, ändå Alors, väljer dig? je ne dis pas que les personnes qui sont victimes ne doivent pas combattre le racisme. Nej, jag har absolut inte menar absolut inte att det inte även personer som är föremål för rasism också ska kämpa mot den. C'est trop facile de demander à ces personnes-là de résoudre le problème. Men det är alldeles för lätt att säga ändå att de personer som ska lösa det på egen hand. Parce qu'ils ne peuvent pas résoudre le problème. För de kan inte lösa Vous problemet savez, själva. Excusez-moi, j'étais perturbé là. Il y a un célèbre écrivain américain, Det finns en känd James Baldwin. James Baldwin som en känd James Baldwin amerikansk dit quelque författare. chose, moi je partage totalement sa pensée. Han säger någonting och jag håller helt och hållet med honom. Le problème du racisme n'est pas un problème des personnes noires. Rasismen, det är inte de svartas problem. C'est un problème de personnes blanches. Det är vitas problem. C'est comme le sexisme, Det är precis som sexism. c'est le problème des hommes en fait. Det är männens problem. Et en fait, il faut prendre conscience de cela. Och jag tycker att man måste bli medveten Et om pour det. prendre conscience de cela, il faut questionner qu'est-ce que c'est être blanc. Och då måste man börja med att fundera på vad det innebär att vara vit. Et encore une fois, c'est pas culpabiliser les gens Och individuellement, det handlar inte om att mais c'est prendre skuldbelägga conscience de någon, ça. men att bli medveten om detta. Vous savez, ce qui est extrêmement intéressant dans l'analyse du racisme, par Vet ni vad exemple, som är väldigt intressant när man analyserar rasismen? les personnes blanches représentent à peu près 16% de la population mondiale. De vita människorna i världen representerar ungefär 16% av världens befolkning. Ils sont éduqués à se voir plus nombreux. Men de har fått lära sig att tro att de är betydligt fler. Et les 16% de la population mondiale écrivent les récits du monde. Och de här 16% av världens befolkning, de skriver och framför många berättelser om hur det ser ut i världen. Et expliquent que leur façon de faire ou de dire doit être suivie par les autres. Och de visar då att deras tankesätt måste alla andra följa. Et donc c'est pour cela qu'il faut avoir conscience de ça. Man måste vara medveten om de här frågorna. Par exemple, moi je suis français. Jag är ju till exempel fransman. Si toute la planète vivait comme en France, Om hela planeten levde som vi gör i Frankrike, il faudrait 3 planètes. då skulle vi behöva 3 Il jordklot. y a quand même un problème. Det är ju ändå ett problem. Mais je pense que nous n'avons pas cette vision. Men vi ser inte sakerna på det sättet. Et parce que nous sommes autocentrés sur nous. För vi är så centrerade på oss själva. Et nous sommes persuadés qu'effectivement, les gens qui sont à l'extérieur, en fait, leur façon de faire ou de dire n'est pas la bonne. Och vi är helt övertygade om att folk runt omkring oss, deras sätt att leva, det är inte det rätta sättet.
Vous savez, c'est comme les personnes dans les pays, on va dire les nobles, on va dire comme ça, Man kan säga dem som lite nobla personer qui sont persuadés que leur façon de faire ou de dire, de parler, serait la meilleure façon. och de är övertygade om att deras sätt att prata och leva, det är det bästa sättet. C'est ça le problème. Det är det som är problemet. Il y a une grande majorité de gens qui vivent, qui ont des... Non, en fait, ça ne va pas. Det är en stor majoritet som lever på ett visst sätt. Et donc, il faut que ces personnes prennent conscience que c'est à eux aussi de changer. Och därför måste den här majoriteten inse att det är även upp till dem att försöka förändra sakerna. Et que l'égalité, c'est pas simplement vous dire « Ah, ok, d'accord, je vous donne l'égalité, soyez contents. Och jämlikhet, det är inte bara att säga okej, här får ni lite jämlikhet. » Je ne sais pas si en Suède, il y a ce discours, mais en France, il y a un discours, c'est si tu n'es pas content, tu sais quoi, tu pars. Jag vet inte om det är så i Sverige, men i Frankrike säger man ofta till folk att okej, om du inte tycker att det här är okej, om du inte gillar det här, det är bara att du bara åker härifrån. Mais les gens, ils disent je suis français en fait. Och då säger personen, men jag är faktiskt fransman. Non, tu n'es pas tout à fait français. Nej, du är inte riktig fransman. Pourquoi je ne suis pas tout à fait français? Och varför är inte jag riktig fransman? Tu vois bien que tu n'es pas tout à fait français quand Men même. du ser väl ändå på dig själv Donc, att du sois inte är déjà riktig fransman. qu'on t'accepte. Så var bara glad att vi accepterar dig. Mais par exemple, regardez-moi quand je prends la parole parfois, Ibland när jag tar till orda, il y a certaines personnes qui disent après tout ce que la France a fait pour lui, då säger de så här, och tänk allt Frankrike har gjort för honom. il critique la France. Och ändå så har han mage att kritisera Frankrike. Donc en fait, ce que j'ai fait, c'est pas moi, c'est la France qui me l'a donné. Och det som jag har gjort och uträttat, det är inte jag utan det är Frankrike som har gett mig det. Et comme je dis qu'il y a du racisme en France, Och om jag säger att det finns rasism i Frankrike, parce que les gens acceptent que je dise qu'il y a du sexisme. för folk de har inga problem med att säga att det finns sexism. Les Faktiskt. gens acceptent que je dise qu'il y a de l'homophobie. De kan faktiskt acceptera när jag pratar om homofobi. Mais que je dise qu'il y a du racisme, Men när jag säger att det finns rasism, fait de moi un raciste. då säger de att det är jag som är rasisten. Donc voilà. Så är det. Ah, une question En har vi där. pour monsieur. Här nere har vi en i keps. Mais il faut pas que lui donne le micro. Mais il va le donner. Inconsciemment, il va le donner, tu vas voir. Just det, sista frågan nu. Jag bodde i Europa. Jag bodde i Europa sedan 71. Och i Sverige som 77. Det roliga med det att folk fortfarande frågar mig om jag trivs i Sverige. Nej, de frågar mig hur länge har du bott i Sverige. Jag sa sedan 77. Trivs du här? Oui. Non, mais ce qui est intéressant en France, c'est pareil. Och det är precis samma sak i Frankrike. C'est-à-dire que je pense que beaucoup de personnes, en fait, n'arrivent pas à saisir que la nationalité ou le fait que vous soyez dans un pays n'est pas lié à votre couleur de peau, à votre religion. Det är många som har svårt att ta till sig att även om man har en annan religion eller en annan hudfärg eller liksom inte har bott allt, de har svårt att ta till sig att man ändå hör hemma i landet. Et comme parfois nous sommes, je dirais, extrêmement sensibles à certains discours, on a l'impression que les gens vous demandent « mais vous allez partir quand ?» Och då, eftersom man ändå är ganska känslig för sånt här, så har man en känsla av att de egentligen undrar när ska du flytta hem igen. Et c'est extrêmement violent aussi. Och det här är ju väldigt en C'est våldshandling. comme si vous n'allez jamais être légitime. Det är som att ni aldrig någonsin kommer kunna vara legitim. Et donc voilà pourquoi il faut en discuter pour changer les mentalités en fait. Och därför måste vi prata om det här för att man ska kunna förändra folks mentalitet. Mais par exemple, vous savez, mes amis aux Antilles, Men mina vänner i Västindien, ils pensent qu'en Suède, il n'y a que des blonds et des blondes. och de tror att i Sverige så är alla blonda.
Vous voyez dans l'imaginaire? Ni ser liksom i deras föreställningsvärld. Et donc je leur dis, non mais vous êtes malade en fait. Då sa att, men herregud, ni är ju helt ute och Il y a des cyklar. Suédois de toutes couleurs cheveux. Det finns svenskar med alla olika hårfärger. Donc voilà, pour détendre les atmosphères, il faut discuter, montrer des personnes différentes qui représentent des pays. Ja, et ça man- permet de... Man måste lyfta fram att det finns många olikheter, folk som kommer från olika länder. Par exemple, vous savez, une fois j'avais vu un film sur Paris. En gång såg jag en film om Paris. On m'avait invité pour voir la première d'un film. Jag blev inbjuden på någon premiär av den här filmen. Et c'était à Paris, dans Paris. Det var mitt i Paris. Et je sors du film Sen kommer jag ut från biosalongen et je vais voir les gens qui m'ont invité. och så går jag fram till de här personerna som bjöd in mig. Je leur dis, mais vous êtes sérieux ou pas? Så sa jag, är ni på riktigt? Vous faites un film sur Paris, Ni gör en film om Paris il n'y a que des blancs. och det är bara vita överallt. Ben, ils n'avaient pas fait attention. De hade inte tänkt på det. Donc ça veut dire que même en le faisant, parce que les gens qui passaient, c'était pas des gens, c'était des acteurs. Hein. D'accord, c'est un film. Och det var ju liksom, det här var ju skådespelare, de här som gick förbi och man såg i filmen, det var ju skådespelare. Et donc ça veut dire que personne n'avait été choqué. Men ingen blev chockad av detta. Tyckte inte alls var något konstigt. Et c'est pour ça qu'il faut en parler. C'est-à-dire Vi en måste discuter prata pour om que det les här. gens prennent conscience qu'effectivement, que parfois, eux-mêmes font des choses super racistes. Och att alla inser att även man själv kan göra rätt rasistiska saker. Voilà. Då stannar vi där och så tackar vi för att ni kom och så tackar vi Lilian. Merci. Tac, tac. Merci beaucoup. Oh, des cadeaux! Non! Mais attendez, nous avons des cadeaux! Ja, Merci får vi beaucoup. presenter. Tack så mycket. Ah ouais, tac, tac, tac.